Jag varmt välkommen till ännu en liten utläggning om ett bibelord. Idag på temat, Gudsbild eller gudsrelation, mötet med den levande guden. Och jag tänkte vi skulle börja med att läsa från Andra Mosebok kapitel 20. Jag är Herren din Gud som har fört dig ut ur Egyptens land, ur träldomshuset, ”Du ska inga andra gudar hava jämte mig. Du ska inte göra dig något beläte eller någon bild, vare sig av det som är uppe i himlen eller av det som är nere på jorden eller av det som är i vattnet under jorden.” Ibland så har du kanske hört att människor i kyrkan talar om hur viktigt det är att ha en rätt gudsbild. Och det säger de säkert i all välmening. Kanske har de i själavården mött en trasighet där människor har en förvrängd bild av Gud som påverkar hela livet negativt. Och i sin iver att hjälpa så kan själavårdaren frästas att förmedla en motbild, en lam, kraftlös och i bästa fall positiv gudsbild. Men denna positiva motbild är ofta en falsk gudsbild den också. Och Varför då? Jo, helt enkelt därför att varje gudsbild är en slags avgudabild. Du ska inte göra dig någon bild, läste vi i det första budet. Eftersom det vi kan veta om Gud är väldigt begränsat, och eftersom vi så lätt skapar oss en uppfattning om Gud utifrån våra egna önskningar om hur Gud ska vara, så är det lätt att skapa sig en egen Gud, en avgud. Ja, många försöker skapa sig en egen Jesus som känns riktig och som passar in i vår tid. Men den Jesus som man själv har tänkt ut, han är lika maktlös som alla andra avgudar. Den liberala teologin, ja de skapade någon slags Jesus folkskoläraren. I Hitler-Tyskland så blev Jesus den tragiske germanska hjälten. 1968 så skulle Jesus vara vänsterrevolutionär. På 80 och 90-talen så var han framgångsfixaren och nu så, ja jag vet inte, Jesus har blivit någon slags feminist, homosexuell eller någon bara liten gosig nallebjörn. Men alla dessa skapelser av Jesus är avgudabilder. Och om du tror på en gudsbild och inte på Gud själv så är risken att ditt kristna liv rasar samman den dag som det händer något i ditt liv som du inte tycker passar ihop med din gudsbild. Om min Gud verkligen finns så skulle han aldrig tillåta detta. Ja, så är det många som tänker i sådana situationer. Man kanske knyter näven mot Gud, men den man knyter näven emot är egentligen inte Gud, utan deras avgud. Du kanske hade skapat dig en egen bild av Gud, en Gud som aldrig skulle tillåta att du blev sjuk eller fick gå igenom något lidande. Tänkte inte på att Gud är outgrundlig, att du kanske hade hoppat över alla de ställen i Bibeln som talar om Guds försyn, Guds outgrundliga vägar, Guds fostran, lidandet i Kristi efterföljd. Men predikaren säger i kapitel 7, av det som gör ansiktet sorgset, får hjärtat glädje. Gud har alltid ett djupare syfte med det som sker. Och för den som älskar Herren samverkar allt till det bästa. Ja, alla Guds bilder är på ett sätt mer eller mindre bilder. därför att Gud är den han är och ingen bild. Och han är outgrundlig. Hans eviga väsen kan vi aldrig i tiden förstå på ett fullkomligt sätt. Gud är den han är, oavsett om det passar oss eller inte. Så frågan är vem du möter. Möter du den levande guden? Eller har du en bild av Gud, positiv eller negativ, som hindrar dig från att möta den som säger jag är. Så det handlar inte så mycket om att få en rätt gudsbild. Det handlar om mötet med den levande guden. Och honom får du och jag allt mer lära känna när vi umgås med honom i ordet, bönen, nattvarden och tillsammans med andra kristna. Så det handlar om en relation, inte om en bild. Det betyder förstås inte att vi inte kan säga någonting om Gud. Vi möter Gud i skriften. Det finns många namn på Gud i bibeln som alla säger något om Guds väsen. Han kallas för frälsaren, läkaren, domaren och framförallt så har Jesus förklarat Guds väsen i handling. Om du umgås med Gud i ordet och bönen utan förutfattade meningar och utan att hoppa över de texter som inte passar din bild av Gud, ja då kommer du alltmer att lära känna honom som aldrig förändras. Och en dag för den som tar emot Jesus som sin frälsare så kommer vi att få möta honom ansikte mot ansikte Avslutningsvis så vill jag citera några rader från Christian Brafs bok Norden och världen. Så här skriver Christian Brav. Det är det övernaturliga i Guds väsen som gör att han är outrannsaklig. Man kommer aldrig till botten med Gud. Denna dubbelhet i Guds helighet är också ett uttryck för att Gud är den helt annorlunda, som står så högt över oss att vi inte kan beskriva hans väsen med enkla ord, så som man kan beskriva en gräsklippare. Vi måste gripa till motsägande ord. Han vredgas och älskar, dödar och helar, är mild och sträng. Det finns inget annat sätt om man ska tala om den levande guden. En självgjord gudsbild, en avgud, är lika lätt att beskriva som en ångmaskin, lika enkel och motsägelsefri. Men Gud är annorlunda, fullständigt annorlunda. Det är lätt gjort i ett samhälle som vårt att man gör sig en gudsbild som liknar samhällets idealbild av sig själv. En himmelskurator kurator med oändligt tålamod och oändliga möjligheter. Och så döljer man omsorgsfullt allt i bibeln och salmboken – som talar om Guds helighet och majestät. Guds vrede blir ett tabubelagt ord, men vreden upphör inte att finnas därför att vi slutar tala om den. Men om då människor säger ”ja, om Gud är sån, då är inte vi med”. Då är de människorna ute efter att få en avgud, kanske en himmelskurator, och det är inte Kristi kyrkas uppgift att resa sådana avgudabilder inte ens som de kallas gudsbilder. Reformatorerna var helt ointresserade av gudsbilder, men de var gripna av, hänförda av den helige. Och där en människa möter den levande guden, där blir det något annat än det svala intresse eller den uppiskade lidelse som avgudarna och de självgjorda gudsbilderna kan väcka. Mötet med den helige är på samma gång fascinerande och skrämmande. Det väcker förundran och beundran, vördnad. ”Dra dina skor av dina fötter till platsen där du står i helig mark”, står det i Andra Moseboken kapitel 3. Och där det finns den förundran, beundran och bävan som är tecknet på mötet med en levande Gud, där finns det också tillbedjan. Helig, helig, helig är Herren Sebaot. Hela jorden är full av hans härlighet. Jesaja 6.3. Och, och med de orden från Bibeln och dessförinnan Christian Bra så slutar jag för den här gången, kanske på återseende.